Jag är inte ett dugg orolig för dig. Jag fattar att det inte känns så kul just nu. Men du kommer landa på fötterna. Det vet jag. Och som vanligt med Sofia så hade hon rätt. Samma typ av girl power mentalitet som Sofia har finns i Cecilia. Jag vet ingen som har tagit sig samman och ändrat sitt liv på det sätt som hon har gjort. När hon var en nerknarkad strippa i Köpenhamn och hennes dåvarande pojkvän lämnade henne med en kniv tryckt mot strupen, gjorde Cecilia vad de flesta inte skulle ha gjort. Hon gav inte upp, utan istället bestämde hon sig för att nu fick det vara nog. Så hon flyttade till Stockholm på vinst och förlust, läste på universitetet och fick bra jobb. Idag kan ingen som inte känner till hennes historia gissa vad Cecilia har varit med om. Cecilia och jag lärde känna varandra genom jobb. Men det var först efter separationen som vi började umgås ordentligt. Jag insåg att vi alltid satt i flera timmar när vi sågs på lunch. Och jag tyckte väldigt mycket om Cecilia. Så en dag skickade jag ett mejl och frågade om hon ville följa med mig på ett frukostseminarium. Efteråt har Cecilia berättat att när hon fick det mejlet så tjoade hon till på kontoret och sa till sin kollega att det kändes som hon hade fått en ny vän. Och mycket riktigt, det hade hon. Därefter blev det sena rövinskvällar och mer förtroliga samtal. Cecilia var den första som jag vågade öppna mig ordentligt för hon dömer ingen. Eftersom hon har varit så djupt nere på botten själv och sett det mesta, låter ingenting som jag har gjort eller varit med om konstigt för henne. Cecilia har inte särskilt mycket till övers för män som inte beter sig schysst mot kvinnor,